Du kommer ned der, og så hænger. Ja. Og når du har hængt lidt og kan mærke, at nu skal du snart op, så er det... Gör det. Det satt med ring. Ja, men inte med ring. Fedt. Oj, snyggt. Superwoman! Det ser väldigt bra ut. Här är någon rap. It's a rap. Shit. Sindssygt cool mand. Rigtig, rigtig godt. Han er ikke lige så længe nede, men det er jo fedt udtryk. Ja. Ja, det sikkert rigtig godt. Ja. Så jättelugnt också. Men den der er jo nicht. Så Då gør det kanske så. det egentligen hjälper honom om han ligger i vattnet, försöker sjunka själv där vi vill ha honom. Så att han kan göra den lite mer kontrollerat. Ja. Så han slipper simma bakåt. Farveler med ham nu, ikke? Nu åker jeg hem. Jo, det var fantastisk. Det var jättebra. Jag har lyckats nu.